En sak som väldigt få förstår som är nybörjare, det är att du behöver ingen aktieportfölj. Vänta lite så ska jag förklara. Du förstår att det här med aktieportfölj, det är någonting som... det är ett sånt här fint finansord. Eftersom att man ofta bär på en sån här ful skinnportfölj när man jobbar inom finans. Och grejen är att du behöver inte bygga en aktieportfölj när du är nybörjare. Många fastnar ofta i det att man ska hitta liksom 15 olika branscher och 20 olika företag som passar in i den här aktieportföljen. Då kan du lika gärna köpa en fond. När du börjar med aktier så behöver du inte leta efter 20 olika företag att stoppa i den här aktieportföljen. Det räcker med till exempel 3 stycken stabila, lönsamma företag att stoppa i din portfölj. 3-5 stycken, det räcker gott och väl. Och sen kan du ha en fond på sidan av som en liten krockkudde. Det många nybörjare gör, det är att man letar febrilt och kanske till och med stressköper olika aktier. För att då lägga och ha som en slags blandning som ska vara någon slags perfekt portfölj. Men här så gör man oftast misstag på vägen och man stressar sig fram. Man tittar heller inte på vilken börslista eller alltså vilken börs som de här aktierna är listade på. Man köper aktier på de andra börserna där du får betala 19 kronor i courtage och redan där så kanske du går 20% back för att du investerar så en liten summa. Och bara för att liksom jaga fram att ha kanske typ så här 20 aktier i din portfölj, gör inte det. Det räcker med typ 2-3 stycken företag som du känner till, du förstår vad de tjänar pengar på och du vet att de kommer överleva länge. Det räcker gott och väl. Så fastna inte i den här, vad ska man säga, loopen utav att jaga fram den perfekta aktieportföljen. Titta istället efter företag som du tror på, analysera dem, kolla så att de tjänar pengar och ökar sin vinst varje år och att de har en sund värdering. För ofta så blir det så att man blandar ihop förhoppningsbolag med några stabila och någon i fastighet och någon teknik och någon elbil och någon konstig jävla bransch. Gör det inte så komplicerat helt enkelt, utan välj ut en handfull olika företag, lägg dem i din portfölj och sen så glömmer du bort dem. Och sitt inte och spana på skiten hela tiden och sälj av för att det har gått ner typ 5-10%. It's a long term game. Var inte kortsiktig och stressa inte heller när du investerar dina pengar. Utan ha lite tålamod och liksom gå in på djupet och liksom analysera företagen ordentligt så att du verkligen förstår vad de sysslar med och ifall de har möjlighet att tjäna ännu mer pengar i framtiden. Det som händer i slutändan ifall du försöker stressa ihop en sån här aktieportfölj, det är att du kommer ändå få en medioker avkastning, för du kommer gå på ett par nitar och sen några kanske går plus. Men i slutändan så blir det en röra där du inte har koll på vad företagen gör och som inte kommer tjäna dig några pengar alls. För att nyckeln för att tjäna pengar på aktier, det är att du faktiskt fattar vad de håller på med, så att du själv kan känna dig övertygad när börsen går ner 20% på att köpa mer, eftersom du är övertygad om att de kommer fortsätta tjäna pengar, ännu mer pengar i framtiden. That was my 5 cents. Tack så mycket för att du kollar. Ha det så gött. Ciao!